Idag ska vi gå igenom olika varianter på hur du kan dela ditt vittnesbörd på ett kort och kraftfullt sätt så att människor runt omkring dig kommer vilja lyssna till din berättelse. Hej och varmt välkommen till en ny del där vi ska prata om hur man delar sitt vittnesbörd. Och det här är den andra delen, så har du inte sett den första än så tryck på länken där uppe så kommer du att komma till den första delen där du får vara med från början. För nu ska vi prata om fem olika varianter på hur vi kan dela vårt vittnesbörd. Självklart, det finns hur många varianter som helst, men vi försöker att dra ner det till fem så att vi kan få lite mer struktur på vår story. Det första exemplet vi kan titta på är det vi kallar för före och efter Kristus. Då betyder det att den troende berättar om hur livet var innan fick möta Jesus, vad hände med själva mötet med Gud och hur ser livet ut idag. Och ett gott exempel på denna typ av vittnesbörd kan vara det vi läser om i Lukas 8 när vi läser om den här demonbesatte mannen som satt fastfängslad vid gravarna. Och Jesus befriade honom och han sprang ut till sin stad och berättade om vad som hade hänt för alla människor och hans liv fick bli ett vittnesbörd för dem. Det andra exemplet vi ska prata om nu, det är att man har fått uppleva ett mirakel. Ett exempel på detta kan vara i Johannes 9, den här blinde mannen som fick möta Jesus och fick sin syn åter. Och de frågade honom, hur gick detta till? Och han sa, jag vet inte, men en sak vet jag, jag var blind, men nu ser jag. Att berätta om ett mirakel är ett fantastiskt sätt att kunna förklara vad Jesus har gjort i våra liv. För mig till exempel, jag brukar berätta om hur jag var fast i spelberoende och använda det som hur Gud satte mig fri och gjorde ett mirakel i mitt liv. Det tredje exemplet vi kan ta upp är, vem är Jesus för dig personligen? Ett exempel av detta är från Johannes kapitel 6 när Jesus gick och många började följa honom. Han fick många lärjungar runt omkring sig och han vände sig till dem och säger att om ni vill följa mig, då måste ni äta mitt kött och ni måste dricka mitt blod. Det här var inget lätt budskap, det gjorde att många slutade följa honom och valde att gå därifrån. Men hans lärjungar, de stod kvar. Så han pratar med dem och säger, varför är ni kvar? Och de säger då, jo för att vi vet att du är det eviga livet. Vi vet att du är Kristus Guds son. Och för dem var Jesus evigt liv. Men vem är Jesus för dig? Är han frid? Är han din bästa vän? Är han den som gav dig förlåtelse från dina synder? Du kan förklara med dina egna ord vem Jesus är just för dig personligen. En fjärde variant på hur man kan dela sitt vittnesbörd är, varför följer du Jesus? Jag menar, det är många människor i den här världen som har valt att inte följa honom. Av olika skäl, de själviska skäl, av att de inte vill släppa sitt njutningsfulla liv. Men det har ju du vänt ryggen till. Du har ju valt att förneka dig själv, ta upp ditt kors och följa honom. Berätta för människor varför du har valt att ta detta steg. Den femte punkten är att vad har Jesus gjort för dig som du inte kunde göra själv? Om du verkligen har mött Gud så kan du svara på den här frågan. Det kan vara att han har gett dig frid eller han har gett dig ett rent samvete. Han har gjort för dig någonting som du inte kunde göra för dig själv. Han kanske har gett dig en fantastisk fru som han har gjort för mig. Det kan vara olika saker han har gjort som inte du kunde göra själv. Jag tänkte avsluta den här videon med att ställa en fråga till dig. Och det är, vilken av dessa fem varianter passar bäst in på just ditt vittnesbörd? Jag skulle önska att du skriver ner ditt vittnesbörd på ett A4-papper eller på datorn och gör inte ditt vittnesbörd längre än 5 minuter eller 1,5 A4. Och nästa tillfälle, då ska vi gå in lite mer på tips och lite mer strukturer på vad vi ska tänka på när vi ska spela in vittnesbördet. Men tack för att du har tittat och jag hoppas att det här budskapet har inspirerat dig, att det har hjälpt dig och gett dig mera verktyg på hur du kan dela ditt vittnesbörd. Vi ses nästa gång. Gud välsigne dig. Ha det bra. Hej.